Delete gaming. Fan vad smidigt det är med zipzoom alltså. Spoderzoom. Tjena. Nej. Vad fan är det som på slutet? Här står en jävla Silken Harvester. Vad i helvete. Ska det vara bra att ha. Åh jävla, vad håller på med? Ser du? Rullbögar rullar vassan inte här ihop. Ja, nej jag vet inte. Jag är i tunneln och bara håller på och bygger. Tog han vägen? Där borta. Spräng dem bolaget. Ja, det är ganska bra här faktiskt. Fan, de springer på rör om hela asen. Runda med här. Åh, wow. Jag har fått ganska mycket kills. Det var sjukt nära det jag gjorde panic room. Ja, jo. Hittar du några memes där inne då? Nej. Det är tomt på memes. Det är slut på memes. Det var därför de dog, för de hade slut på memes. Wow, my... roboten var ju där inne. Holy shit! Kommer ta in lokalerna. Bugs, get ready. Bugs, bug. Tripod launched. Better stand back. Pump sequence at 25%. The pipelines are leaking. Get on it. Get them fixed. Yeah, buddy. Fixar du den? Jag är på andra röret. Ja. Jag försöker hitta vart fan den här pajen någonstans. Längst bort, längst. Ja. Är jag klar? Ja, näst sista. Var den på? Åh. Oh. Tredje sista för mig. Men min var ju kortare. Incoming swarm. Show them your dwarves. Inkommande svärd. Go with the flow. Toxic grenade. Keep your distance. Kom tillbaka. We're halfway through the pump sequence. Liquid morkite is being recovered. Kom tillbaka. Amen. Ja, det gömmer där uppe. Nej, drill. Jag fan älskar att drilla pipes, känner jag. Nej. Fan, det är silt på dem.
Ja, du tar den där. Ja, den är här så jag fixar. Jag går på samma som förra gången. Det är den här va? Är det här tvåan? Jag vet inte. Det där är tvåan. Shit, den rullar bara. This pipeline is fixed, but you need to clear all the options in order for the refinery to run. Nej. Fan, rullbögen ska alltid hit. Och du, jag tror han sköt en missil. Mickil. Wow, memes! Wow, han flög. Oh yeah! Oh jävlar, TP! Oh my god! Här borta, jag vet det. För här, nu, är, jag står ju precis... Ja. Oh my god. Oh jävlar, han träffar mig där. Ta mig hit upp, ja. Där slet han. Vi måste ta honom där nu alltså. Annars kommer vi nog aldrig kunna få hela den jävla Tyrant-grejen. Det är liksom döda den där och ha kvar ammo till Cursed-grejen eller... Oh. Ja. Nu då! Det här röker hela ditt jävla system också. Ja, det får fan vara. Oh shit! Eld! Gimme eld! Eld här, ja, jag kommer! Ja. Det är lite den här där bögen. Nice! With license to delete.